Lagförslaget omfattar straff på upp till livstidsfängelse för förräderi, uppror och sabotage. Det föreslår också 20 års fängelse för spioneri och 10 års fängelse för brott kopplade till statshemligheter och uppvigling. I lagförslaget föreslås också att polisens kvarhållande av personer som gripits utan åtal förlängs från 48 timmar till 14 dagar. Människorätts och medieorganisationer säger att förslaget kan leda till att journalister tystas och yttrandefriheten minskar. EU säger sig vara allvarligt oroat över de omfattande bestämmelserna i förslaget och dess extraterritoriella räckvidd. USA har också uttryckt oro över dess breda och vaga definitioner angående statshemligheter och extern inblandning. Flera ledamöter i Hongkongs lagstiftande församling, som till större del är pekingmänlig, sa att de förväntar sig att lagförslaget kommer att antas före mitten av april.